Nu är det spaningsdags. Sen är det lunch. Den här var på burk egentligen på förra ProHearings, men då tog vi in Grangex istället. Men nu är det spaningsdags och huvudtiteln är nerifrån och upp eller uppifrån och ner. Och då tänker jag på hur emissioner garanteras. Förr var det här bra och det används fortfarande som en god nyhet. Och det är ju så därför att bolaget får in pengar, och får de inte in pengar så är det goodbye. Det är goodbye med verksamheten, det är också goodbye med styrelseordförandens och vd:ns lön, etc. etc, etc. Så det är tufft och ja, det är ju mycket använt och vi kommer också ur en period där det har varit nollränta och extrem risk-on. Och de sista 200 bolagen av de 1000 som är ProHearings huvudgrupp till exempel kanske inte ens skulle ha kommit om det inte var så goda tider. I slutet vid millennieskiftet brukar man prata om 99-2000 när det var enormt positivt. Så pratar man om PowerPoint only companies. Och det vet ni vad det betyder. Men det har ju varit så lite grann igen och nu är det en backlash och det är många som ska ha mycket pengar och det är tufft. Och en av de vanligaste sakerna som bolagen gör är ju att man säger att man ska vara någonstans. Man uttrycker sig vagt, man ska vara där om 2 år. Det brukar ta mycket längre tid. Dock inte alltid, så det gäller ju att sålla agnarna från vetet här. Vilket fortfarande verkar vara en väldigt svår sak att göra. För att vi har ju gått till ett väldigt negativt klimat, men det går ganska rakt över. Men en sak man kan göra är att titta på hur garantierna byggs. Ja, och det här är inte så kul. Garanterade emissioner verkar vara, det finns alltid undantag, men huvudregeln är att det är och fortsätter att vara rea på aktien. Så när då det här kan, det vore trevligt att ha någon från Corporate Finance som faktiskt tog bladet från munnen och berättade hur man gör detta. Men Corporate Finance vill ha sina pengar på emissionen. De struntar i aktieägarna. Däremot måste bolaget 1 ha pengarna, 2 stå kvar med aktieägarna. Så det här är tuffa tider. Ett typiskt upplägg numera, förr i tiden var det här likvärdigt med att det var garanterat till 100%. Och om man stod där 2000 i Sturehofs bar så sa man, jag fick 100 aktier i Bo.com. Går upp 40%, det var perfekt, man var jättestolt över det. Det är ju inte riktigt så nu längre. Och man har backat från 100% garantier till 60% garantier. Så, då ställer jag en fråga. Om emissionen är garanterad till 60% och andra aktieägare andra än garanter köper 40%. Hur stor del av emissionen blir då tecknad? På ett bud? Ja, ni vet att det var en trick question. Förr i tiden var ju svaret 100%, för förr i tiden var det vanligast med en topp-ner-garanti. Så att om den tecknades till 60% av aktieägarna så tog garanterna 60-100%. Svaret numera, 95 gånger av 100, är att den tecknas fortfarande till 60%. Ja, nu gick jag i förväg. Jag ber om ursäkt, alltså jag gör världens tråkigaste bilder. Ja, det har du. Jag kan Ghostbest göra dem. Den kan vi hoppa över också. Alltså det betyder, om det är en uppifrån och ner-garanti, vilket man ofta låtsas som det är nu mer, så blir det 100%. No, inte nu mer. Det är alltid nerifrån och upp. Om ni kommer ihåg i januari, ni som var här i januari, jag frågade Grangex om det här. Christer Lindqvist, vd, är ovanligt kunnig och han sa det är nerifrån och upp. Och sen gick han på aktien och la till en toppgaranti. Men han är ju en pilot, han äger 17% av bolaget. Man kan lita på att han gör, när han har en så stor del så gör han det bästa för sin egen plånbok. Det är ju skillnad med de som står här och har en lön men 0
aktier. Se upp med detta och kolla, är det uppifrån och ner eller nerifrån och upp? Och vi ska dyka ner i det här lite mer. Jag var långt i förväg. Nerifrån och upp-garanti. Om man pressreleasar och säger vi tänker göra en emission, det kommer ett prospekt, det är garanterat nerifrån och upp till 60%. Då blir utfallet 60% oavsett om andra aktieägare köper 0%, 1% eller 59,9%. Men den andel garanterna tar är mellanskillnaden mellan det som andra tecknar och 60%, om garanterat 60%. En vanlig siffra nu, det som är otroligt är att detta är siffrorna över hela bolagspopulationen som ju är, det innehåller ju allt från fågel till fisk och gigantiskt olika case. Nu för tiden, förra året, är 30% en vanlig täckningssiffra. Det vet garanterna och det tråkiga är att alla bolag packas bara i en pipa. Man ser det så. Så om man går med på att garantera nerifrån upp till 60% och andra aktieägare, och där ingår ju även täckningsförbindelser. Storägare brukar tvingas av så stora löften de kan och de kanske tar 15% av emissionen. Om de tar det och andra tar 30%, då blir det tecknat till 45%. Och vad som händer då är att garanterna har ju fått, till exempel här också en vanlig siffra, 15% kontant för att garantera. Garanterar man en post för 10 miljoner kronor och man får 15% i ersättning, då får man 1,5 miljon för det. Och hur mycket aktier behöver man då köpa? Ja, om de tecknas till 45%, då behöver man bara köpa mellan 45 och 60%. Så man behöver bara, av de 10 man garanterade, behöver man ta på sig, det blir 2,5 miljoner. Och vad har man då fått för rabatt på aktierna? Ja, det var inte 15%, det var 3 gånger 15, det var 45% om man väger in den fasta ersättningen på 100% av garantin. Så här måste man se upp big time, därför att det vanligaste är att siffrorna ser ut så här, och då det ser ut som att de kan sälja ner sig till 15% under vad andra tecknar för. Men de har mycket mer att ge. Detta är ett mått på förtroendet för bolaget. Corporate Finance-firman kommer att vilja ha de här numren så aggressiva som möjligt så att pengarna kommer in. Vad man kan tycka att bolagens ledning och styrelse borde vara bättre på är att hålla emot. Även om man säger ni vill bara göra transaktionen. Vi ska stå kvar där med aktieägarna. Det här är ett mått på vad man får igenom. Om det garanterar till 50% ersättning med 20 blir det här ännu värre. Så det är ett mått på vad ett antal proffs och ledning och styrelse själva har bedömt att aktien klarar av för att generera de här pengarna. Det är ju ganska hemskt egentligen att ett av syftena med aktiemarknaden är att bra idéer ska kunna få pengar och bli stora fina bolag. Men det här har ju vevat ganska långt åt andra hållet, och här gäller det att se upp. Och ni vet ju, jag har ju kallat det proheringsmetoden. En metod är, som vi har 2 exempel på idag, de bolag som har presenterat här, är ju när man har gjort sina 8-9 emissioner och börjar gå bra. Det är ett spännande ögonblick. Proffs lyssnar på Karsten och Louis och säger ja, men det börjar se bra ut. Vi hörs igen i oktober, eller vi hörs igen 2025, eller vänta. Dock är det här inte, jag kan tycka att Nasdaq-börsen, de var här på förra prohering, de borde fundera lite mer på hur det här görs. Men vad vi kan göra är se upp med det här och titta på vad det är.
Sen, man kan inte säga 100% säkert att garanter kommer att sälja direkt efter emissionen. Men man kan sälja det till 95%. De är inte kapitaliserade för att vara långsiktiga. Utan de vill sätta pengarna, dumpa aktierna och gå vidare till nästa garanti. Och det finns vissa, om ni tittar på några olika emissioner kommer ni att se namn där. Jag vet inte, alltså, det finns vissa firmor som specialiserar sig på det här. Kort sagt, termen på svenska är överhäng. Efter en emission som är garanterade, garanten har fått på sig aktier, så börjar varje börsdag med ett större säljintresse än köpintresse. Detta kan ju då offsättas av om pengarna används till offensiva saker, stororder och så vidare. Och ni ser också, jag har inte orkat göra matten, men i emissionssammanhang så brukar plötsligt pressreleasas ganska mycket för man måste pumpa åt andra hållet. Och det är väl också vi får väl som investerare också fundera på när vi gick in, vad vi trodde. Man spelar ju mot andra investerare också när man gör det här. Men säljtryck är tyvärr legio. Det som är bra är låg garantiersättning, låg emissionsrabatt och få nya aktier per gammal. Det är bra förtroende. Och tvärtom. I eftermiddag är det en stämma i Serendipity-bolaget Xbrane Biopharma. De klippte till med en 98,5% i utspädning. Jag känner flera corporate finance-personer. Jag har inte fått någon som förklarar för mig varför man vill totalt förstöra aktien på detta sätt. Alltså det enda man kommer att tänka på är en konspirationsteori, att man vill vända och köra ner det så billigt som möjligt för att sen köpa det billigt. Men ja, det är en gåta. Den här är på bolagsstämma i eftermiddag faktiskt. Så ja, det är frågan. Sen finns ju bra förtroende. Alltså det finns en annan sak och det är ju den här klassiska affärsvärldens produktskolan. Nu jämför jag återigen med Grangex från Proherins januari. Han äger 17% av gruvbolaget själv. Alltså det goes without saying att han gör det som är bäst. Sen då när Grangex, ska jag uttrycka mig rätt här, när de ändå gör det här med nerifrån upp-garanti, uppifrån och ner-garanti, så är det för att han måste ha pengarna. Så då kan man fråga sig, står investerarna verkligen i kö för att pumpa in miljarderna så han kan öppna sina gruvor? Eller gör de inte det? Han behövde allt eget kapital han kunde lägga vantarna på. Därför var det så. Men när han äger så stora bolaget själv så blir det ju självklart att han gör det bästa. De här life science-vd:ar som står med 0 aktier själva eller en blygsam post, det är ju en avskrivning för att man ska kunna hålla sig med lön. Så det här har vi förstås emot oss. Ett annat bolag som jag tycker är väldigt tråkigt är ett bolag som har varit på Proherin flera gånger som heter Prostatype Genomics. De slår till och med Xbrane Biopharma förra året. De gjorde våren 23 8 nya aktier på en gammal, följde upp det på hösten med 10 nya aktier på en gammal, det vill säga att man har 80-dubblat antalet aktier. Kursen står i 4 öre. Vi får se om de vågar sig hit och förklara det framöver. Det såg ut som ett bra case, men det är svårt att förstå. Och någon corporate finance får gärna förklara varför man gör de här extrema. Ja. Får jag göra lite marketing för GomSpace, hur ägarstrukturen är här? Okej. Och för vi gör en... Du kan ta... Vi hade en emission i våren och vi fick 83% täckning och vi hade ingen garantier. Varför kunde vi göra det? Ett är såklart vi tänker vi är bra bolag, men vi har 2 stora investerare. Vi har en som heter Peter Hargreaves
Om ni tittar på vår hemsida då kan ni se. Han vad heter det på svenska, miljardär i pund. Han har cirka 30%, och har vi en investor med en dansk investor som har cirka 10%. Det betyder då att de kommer att gå in om vi ska ha flera emissioner. Hoppas jag inte vi ska, det är inte målet. Men då får vi i princip ett 40% garanti. Och så behövs vi inte ta den här externa garantin. Det är jättedyrt. Det är jättedyrt. Weighted average cost of capital är hög. Så vi har en liten annan struktur som vi har fått på plats i 2022. Tack ägare. Jag får göra som de säger på SVT här. Det finns även andra bolag att investera i, som de säger när det är alltför uppenbar marketing. Men det är bra. Och det var, jag såg det står Hargrave 14 betyder att de har 13 andra family offices, eller? Rika killar alltså? Ja. Ja, men det är ju bra. Någon med mycket pengar trodde på er. Raskt över till nyhetssvepet. Alltså en jättebra grej är ju att titta på 10-årsräntan. Svenska räntan beter sig nästan, det spelar ingen roll vad ingen för de andra hittar på. Den beter sig ju som den gör i USA och i EU och så vidare. Men här har vi då den gröna linjen är 10-årsräntan. Och ni ser, den gula är OMX All Share. Och ni ser ju hur högre långräntor trycker ner börsen och tvärtom. Så vi pikade på 3% svensk 10-årsränta i oktober och börsen var rätt sur i oktober för att sen göra ett jätterally. Och 10-årsräntan dök ner och var dagen före julafton under 2%, alltså 1,95 eller något sånt där. Det är lite intressant vad som har hänt sen hittills i år, därför att 1,95 till 2,45, det är väl någon dag sedan jag tog ut den här. Men det är ju en rejäl över 25% i uppgång i 10-årsräntan. Så allt annat lika ska ju det trycka ner P/E-talen och trycka ner börskurserna. Men börsen har hållit emot det här. Så man kan ju alltid säga efteråt vad det är, eller ingen säger emot den. Precis som jag brukar säga, vad är det där för kyrka som är i Stockholm? Då säger jag tyska kyrkan, aldrig någon som säger emot. Men det finns bara en kyrka som är tyska kyrkan, men ingen vet. Och detta kan man då säga är, jag tror att det är att soft landing-scenariot alltså också har tuggat sig in samtidigt så börsen har tålt det här. Det är ju ett styrketecken. Tror man på revert to mean kan man säga att det har blivit alldeles för dyrt, så ska man sälja allt. Eller också kan man se det tvärtom. Antingen eller. Nytt ämne igen. Nu tar vi igen allt det som vi inte gjorde förut idag på ProHearings. Det här är en term från Financial Times som är N-shittification. Detta är alla startup-bolag som lyckas. Uppgång och fall. Och nu ska vi tänka främst på sociala medier och inom det främst på Facebook. Facebook har kommit långt i en shittification. Det är en lång artikel och jag har servat er med att läsa den och tagit ut the beef. Det är alltså en 3-stegsprocess. Först kommer en plattform, den har enorm kundnytta och attraherar användare. Facebook för 15 år sedan, eller hur? Och det exploderar, man bygger en annonsmarknad och de vet allt om användarna. Alltså jag vill ha en vänsterhänt bowlingspelare i Katrineholm för min business. Du får det av Facebook. Du vill ha någon som precis ska byta bil. De vet allt om dig och gearar upp det till annonsörerna. Otroligt! Och de har ju också lett den industrin. Sen börjar det bli surare och inte riktigt lika bra. Men nu har man byggt en industri med hela marknadsavdelningarna som sitter här och petar ihop Facebook-annonser. Och de har en algoritm som räknar ut det här. Då får vi användare stryka på foten. Man måste ha billigare innehåll och fylla på med annat för att trafiken ska komma. De bryr sig inte alls om vad jag tycker, men de bryr sig om att jag går in. Och detta har gått långt. Ni ska testa det här på Facebook. Jag har roat mig med att titta på amerikanska muskelbilar. Jag behöver inte klicka på en bild, jag kan bara stanna på den.
ja men då får jag, sen har jag 5 forum för amerikanska muskelbilar, Mustang 65 och Camaro och så grejer. Jag behöver bara stanna på bilden. Så det är ju, någon har gjort det och någon processor känner mig så väl. Jag råkade stanna till på en svartvit bild på Brigitte Bardot. Erkänner. Och plötsligt är det 8 forum med bilder på Brigitte Bardot som sitter på snart kommer hon och sitter på en Mustang 65 cab. Alltså det tror jag, om hon inte redan har gjort det. Men så driver man det. Det är bara trafiken som är viktig. Detta är för att tillhandahålla trafik för annonsörerna, givetvis. Men sen kommer sista steget i enshittification-processen. Det är när man då höjer priset. Vad ska de här göra, de här marknadsavdelningarna? De har ju lärt sig att annonsera på Facebook. Mera pengar för sämre klick. Alltså det är ju, jag tror vi alla är överens om att åtminstone min Facebook är ju inte ganska få som jag har 300 på Facebook. De är inte inne särskilt mycket. Flera har gått ur och de lyckas ändå hålla trafiken men inte särskilt mycket kvalitet. Så i sista steget så dör den här tjänsten. Så har vi nu, det här är artikelförfattaren säger att allting enshittifieras, allting går den här cykeln och det slutar med att de bor i en etta utan fönster, 6 feet under. De dör. Dock verkar icke det gälla Metas aktiekurs. Här är grafen för ett par dagar sedan. De gick ut och sa längst till höger där, ser ni. Alltså de har varit uträknade förut. Hösten 2021 var de uppe i $380 per aktie. Sen började här, tillväxten kom inte riktigt. Jag gillar Facebook, det är bara töntar. Det är bara folk som vi som är där, de unga, våra barn har lämnat sedan länge. Ner till 170. Men sen, men de verkar hålla trafiken i alla fall. Så kom deras Q4 för några veckor sedan. De sa, men vi ska bli ett bolag som alla andra. Vi ska köpa tillbaka aktier och vi ska göra kvartalsutdelning. Aktien gick upp till 480. Det här är ju lite grann som en annan grej som jag inte vågade göra, och tur var det. Det var ju att blanka Tesla så att säga. Men någonstans är dyrt. Det man kan sluta sig till är ju att det är väldigt låg kvalitet på Facebooks klick. Alltså man brukade mäta user engagement och det är ju ingen som är särskilt engagerad. Men jag var på en restaurang, ensam faktiskt, och såg en familj på 4, 2 vuxna, 2 barn. Ingen pratar. Alla 4 tittar i mobilen så här. Och det är klart att så länge de gör det så håller trafiken. Men alltså det är ju Facebook är närmare den punkten så möjligen skulle det här vara en blankning. Men jag vågar inte. Kan inte någon av er göra det så ser vi hur det går sen. Jag tror i det här fallet så var det som verkligen gjorde ett steg, det var ju att det var en massa kinesiska företag som gick in och la annonser. Så det blev väldigt mycket på en gång. Ja. Det var liksom det som kickade igång det hela. Men om man håller med om den här affärscykeln och den här börskursen så borde det närma sig ett läge där man ska sälja snarare än att köpa. Det här är en aktie som är lätt att blanka. Den finns ju. Men om kineserna försvinner den praten, då Ja. fysar. Just det. Sen har de hittills så att säga, den här familjen där ingen pratar och alla sitter och scrollar på mobilen, den talar i sitt tydliga språk också. Alla är väl inte på Facebook, men en ovanligt stor del. Och det finns kanske en bild till att visa mig på Brigitte Bardot och Mustang Cabbar. Ja. Nytt ämne igen. Det gläder oss här i Sverige att tyskarna inte behöver köpa vår kärnkraft för att ersätta Putins gas, utan man öppnar för kärnkraft. Men det är satt långt inne. Och i mångt och mycket är det upp till prövning för Europa och särskilt för tyskarna. Och apropå kärnkraft. Låt mig presentera Jan Emblemsvåg som är professor i energiteknik i Norge. Han har en otroligt bra tanke. Det är ta alla
Maersks fraktfartyg och alla fraktfartyg. Byt ut de jättelika dieselmotorerna med kärnkraftverk. Det finns på hangarfartyg och på ubåtar. Alltså Victoria-klassens ubåtar i USA, de har 44 stycken. De kan vara under vattnet i 18 månader. De gör sitt eget syre. De har 2 tryckvattenreaktorer. De drar ut koldioxiden. De behöver inte gå upp till ytan ens för att kommunicera. De kör ju ultralåg frekvens, eller hur Karsten? Motsatsen till er. Men då går det under vattnet. Men det här är en väldigt bra tanke. Och då ska man hålla ögonen på till exempel vårt svenska Blykall eller tryckvatten, små kraftverk som går att reglera. Det här skulle göra att världen kom närmare att nå sina mål. Jag gillar det här. Fasen. Bra. Sen vet han ju också, är man i akademedia så ska man göra rubriker som är klatschiga, så att han har dragit ut det ganska mycket här. Vi har ju, apropå elsystemet, har vi varit inne på tidigare, vi har svk.se, de har något som heter kontrollrummet. Och där kan man bara gå in och titta. Och det här är lördag 3 februari. Ni ser att trots att någon reaktor är nere så exporterar vi 5000 megawatt till vattenkraftsnationen Norge bland annat. Och nu gör jag som jag inte säger, man får priset är 0. Vad beror det på? Ja, det kan man också se. Här ser ni då att det här lördag 3 februari är en blåsig dag. Och vindkraften står för 52% av hela Sveriges energibehov. Det är ändå en kall vinterdag. Och ni ser här att vattenkraften, som är svingkraften, är nerskruvad inte till 0 men till 14%. Så att de kan ligga på 70% av vårt behov. Men nu de går nästan på tomgång. Här en dag till, inte 0, men det där är 6 euro per megawattimme, så det är 6 öre också. Kan man gärna ladda sin elbil på. Och det har vi varit inne på. Väl de här dagarna och ett rörligt elpris så betalar du bara skatt, moms och skatt och så vidare, men du betalar inte mycket för själva elen. Så där ser det ut här. Det som är spännande med det här är, detta är med den vindkraft vi har nu. Lägg märke till att förra regeringen speciellt skulle dra fram kablar för 50 miljarder offshore, koppla på massvis med ny kraft, garantera priset för europeiska och amerikanska pensionsfonder som får en garanterad avkastning. Men vad är nästa vindkraftskilowattimme värd när det ser ut så här? Alltså, det är snubblande nära att priset står där eller där. Eftersom det blir ännu mer kraft och vi har nästan gjort åt allt reglerutrymme. Så det här, ingen annanstans kan man förlora så mycket skattepengar som när politiker håller på med energisystem. Och jag tror inte det är slut än. Det här handlar ju om det. Vad är nästa stora vindkraftpark värd? Den kommer ju att tillföra ännu mer el när det redan blåser. Det kommer att bli ännu billigare. Behöver ni smita? Ja, vi måste lämna ut. Tack så mycket. Tack. Fem applåder, Karsten. Rekord. Jag brukar inte använda så att säga, vad jag kallar B-media. Alltså man går i det öppna så gör en fallucka med alla bloggar och grejer och konstiga saker. Men, nu gjorde jag ett undantag. Det här är Motvind Sverige. Det är en pensionerad PricewaterhouseCoopers-revisor som har botaniserat i E.ONs bokslut. Man har hittat 31 miljarder som ingen vill säga var de kommer ifrån. Vad hände
var det mars 2020? Retorisk fråga, jag svarar själv. Med en rösts övervikt så tryckte S, C, V och MP igenom stängningen av Ringhals 1 och 2. Borgerliga, övriga partier föreslog att det här inte skulle göras, att det var en dålig idé. Anders Ygeman var ute och sa men de här är gamla, det här är några månader kvar. Jag har fått från Janne Wallenius på Blykalla att Ringhals 2 hade vissa sprickor, alltså det var frågan om stora renoveringar för att köra den vidare. Men Ringhals 1 var fräsch. Och det man räknar på är det var 10 till 30 år kvar på en avskriven anläggning för fossilfri kraft. Men vad han har hittat här är för att få stänga Ringhals 1 och 2 så behövde E.ON lösas ur sin 29-procentiga ägarandel. Och svaret finns någonstans om detta är en summa från svenska staten för att få stänga dem. Alltså det är en business loss. Och om 31 miljarder på 29% så var ju 70% värt 75 miljarder. Då är ju här en kostnad på över 100 miljarder. Det här vet man inte, men Riksrevisionen har tittat på det, men bara på ett väldigt grunt sätt där man pekar på att det är lite dåligt, lite snackigt och reaktivt. Men 100 miljarder då. Någonstans har de här pengarna försvunnit. Och det som är... Ni kan ju också hur man gör. Det var på affärsmässiga grunder. Ja, det är klart det var. Staten hade ju lagt på en effektskatt på kärnkraften. Och det var före det här med Putins gas. När man nu tittar på... Anna Borg vet ju vad det blåser och självförtroendet är inget fel på den här damen. Inte förra veckan, inte nästa heller tror jag. Men var ska de bygga ny kärnkraft nu? På Ringhals. För det är där det behövs. Ledningarna finns. Så vad hade vi då? Hur mycket rikare hade Sverige varit om de inte hade stängts? Det kan man fundera på. Jag ska väl inte köra Ring P1, men jag ska kosta på mig och sammanställa här och skicka till Uppdrag granskning och så får vi se vad de säger eller inte säger. Snart lunchdags. Den här är... nu gick Rutger. Den här är ju Rutgers. Nämligen inflation och räntor. Ni vet, man kan komma bukt med inflationen på att trycka sönder efterfrågan eller öka utbudet. Och man börjar diskutera hur grunt det är att komma åt inflationen med generella räntehöjningar. Alltså att det inte är... I dessa tider av AI och exakt targeting så är det ett väldigt trubbigt vapen. Bra att det finns en diskussion i alla fall. Jag såg förresten, apropå det här och apropå fel som görs i penningpolitiken, så såg jag att Stefan Ingves munkabel har försvunnit. Och det var ingen fel på självförtroende fortfarande. Och hur många miljarder går det in nu för att rädda Riksbankens balansräkning? Det går åt 80 eller sådär så far. Vi skulle ha köpt GoMSpace i november. Vi skulle ha köpt Nvidia i höstas. De kom i morse. Det var plus 265% i intäkter. Vinsten gick upp 800%. Deras chips är perfekta för att driva AI. Och vi har ju tidigare sagt att vi kan luta oss tillbaka. AI tänker göra jobbet och det verkar ju som om det byggs. Någonstans står alla de här serverparkerna och pumpar ut saker. Jag vet inte om ni såg i morse den här Zorro, OpenAIs videoexempel. Man kan abonnera på OpenAI snart. De har släppt ut en provversion, så kan jag säga: ge mig en video där 2 dalmatiner sitter i en bloggstudio i toppen på Mount Everest och bloggar. Och så får jag det. Och det ser ut som dalmatiner. Och så hade de hade ett exempel, och det någon som såg på SVT i morse. Det var det roligaste. De hade en deepfake med Joe Biden, så stod han där och sa så här: I should have married Nancy Pelosi, that fine woman, I really like her. Och det såg ut som Joe Biden. Ja. Är inte framtiden fantastisk? Alla ska vara bäst på något. Och Ryssland är ju bra på någonting också. Ut med agenterna, skjut folk eller giftmörda dem, eller hur?
Nu senast, det var ju tråkigt, den här ryska helikopterpiloten som flög en helikopter, han hoppade av och flög in helikoptern till Ukraina, han gömde sig i Spanien. De knäppte honom. Och tänk på Navalny. Ja, så vi får väl hoppas att 1% av BNP till avskiljs. Då klarar han inte det här. Det är lite trist som det är nu. Ja, det var det. Maila eller hör av er. Nu är det lunch och Prince är tillbaka.